Tjena, välkommen till en ny video. Det är typ sommar ute, grönt gräs, t-shirt och shorts. Nu ska vi lasta skotrarna för sista resan den här säsongen. Upp till riksgränsen. Så det är nog skitkul. Så vi ska fylla olja, tanka. Det är en isrivare som ska bytas också, eller en ny isrivare som ska på. Jag har tydligen hoppat bort en av dem. Kan man bra ha. Så det är väl det. Sen lasta på vagnen, åka hem till Eken, på med hans skoter. Så bränner vi iväg imorgon bitti, helt enkelt. En Helix kan jag vara och med oss också ifall de... Det händer att de spricker ibland när man hoppar, så ta med en extra små. Gränsen, let's go! Så jävla oredo för det här. Åh, möra trött som man är. Möra trött, jag fick sova 2,5 timmar i natt. Roligt. Ja, inte ett dugg. Jag är redo att köra 12 timmar eller vad fan det blir. Ja, det blir väl det först i Kiruna, minst. Jag tror jag vaknade 4, jag och någonting. Det är inte fan inte att somna igen. Men det gick väl att låg 10? Nej, typ 12 faktiskt. Mm. Hockey tjuvstarta. Ja. Ja, de får ju typ 9 igår kväll de. Ja, fram i Luleå och dricka öl. Nu lägger och kör skitlugnt ända till sista milen och bara... Förstörde ju hela ekodrimen upp nu, förstår du väl? Ja, vad fan. Vad var meningen med det där då? Ja, stulen diesel. Vilken har du gjort? Ja. Jag har nästan kramp i låren nu, ja. Ja, det har jag gjort. Det har 13 timmar jag har tagit upp. Ja. När jag var strax under. Ja. 12,5 säger vi. Och så har vi väl spenderat 11,5 i bilen. Ja. För att bränna lite bränsle nu då. En par liter, 98. Skönt att dra en timme till i bilen imorgon, tror jag. Ja. En, två, tre, fyra. Skoj. Stoppar de nu på en viss summa, eller? Annars 1500. Ja. Men du som är OK-ambassadör har väl högre limit, du? Ja, jag har höjt min gräns, ja. Det är fullt, Henke. Ja, snart så. Jaha. Nej. Vad fan, hur kan du tanka mer än 1500? Guldkort. Är du som är riktiga OK-ambassadören? Jajamän. Ja, så som Empa gasar nu sista biten så lär jag få tanka i 2000 av honom. Där var det stopp. Fan. Det var ju nästan. 1485. Är det slut? Fan vad länge ni har kört då? Var det här hela förra veckan eller? Ja. Ska hem nu. Är laddad nu då? Ja, nu börjar det bli. Nu börjar det närma sig. Är laddad nu då? Ja, fan då. Ja. Det här ska bli kul då. Ja. Anlänt till gränsen precis så. Brut på första svängen.
Har du med JBL:en? Då kör vi. Hur fan? Det blir bra nu. Hur fan ska det här gå när du kommer till Norgeplatån då? Åh, helvete. Jävlar, vilken bra tid. Lite bakis, det brukar jag ordna allt. Jo, men jag säger det, jag kör bäst bakfull. Det går inte annars. Det där var inte med på filmen. Ja! Satan! Fan vad hård han är då. Ska firas va? Ja, det där är fan. Jag har inte firat dritten innan 12, då har vi misslyckats. Ja. Bra, Macke! Fan vad sjukt du är då. Det kändes härligt. Fan vad du hängde han. Vad fegar du då, Oskar? Ja. Han är hämte sats. Ja, jag hämte på. Det var ju en jävla hål efter i skitspåret. En jävla grotta. Ta ett till den kuppen idag. Jag har det var inte helt jävla fel. Gött. Efter en produktiv dag. Ambassadör. Hej bro, ambassadören. Egen hög person. Det har varit lång plåt bara. Ja. Fan, har du bytt stil redan? Nej, det ser du väl? Ja, det är det. Jag ska räta ut det medan jag sopa foten. Affe tog i allt man hade och böjde upp. Pajade i foten. Så stod jag såhär. Och så bara vek jag fotleden igen. Så jag trodde jag hade av korsband en gång till. Ja. Eller korsband, ledband. Var lugnt. Ja, men vi ska låta här. Det var lugnt. Det gick bra, jag var mest rädd. Ja. Det gör bara lite. Det var fina sjöar. Oskar. Ja. Jag har haft sönder min kamera, ja. Min? Ja. Fan vad... Du som har den. Ja, den då. Men det här då. Det där är bara limma. Här då. Det där är bara limma. Här har vi problem. Oj. Jag filmar nu. Du ser här. Fan vad drygt. Oh, ja. Jag är gammal nu. Den här har jag varit med om det mesta. Skärm, nej det är knappsatsen som är... Aj, va? Ja. Man kan inte scrolla i galleri och så... Zoomen är också trasig. Zoomen då? Man måste zooma så här. Fan kan den bara dra? Jag tog med en... Såg du den? Ja, min. Mitt. Ja, mitt har du det? Nej. Jag hade glömt bort.
Det är det. Så har vi den här igen. Samma lika, där har jag letat. Ja. Så ser jag. Snyggt. Hemma från dag 3 på skoter. 4? Nej, 3. Idag var det väl inte så jävla mycket kört. Alla typ var väl mest på lekparken där och titta när alla andra flippa. Körde jäkligt stort idag. Man har inte riktigt varit i form idag så det har inte blivit så mycket. För slidreven gick sönder för mig i morse. Hoppa i här. Har vi som svarvat ner den här biten i här så. Fy fan vad mäktigt. Redo för morgondagen? Ja. Har du tankat? Va? Har du tankat? Nej, jag har ingen soppa. Nej, just ja. Stå ut och Henke. Ja. Det är sådär, åka på Laris vet du. Ja, men fan gasar man hela dagarna, då blir man ju utan soppa. Ja, det är precis. Säger sig själv det. Ja, det är så du gör, menar du. Ja. Ja, tro på det första där, ja. Törstig. Så ja. Det kommer ju över. Det kommer ju över. Jag tar kvämmen på mig han då. Ska vi klå den här dagen då? Gass igen där nere. Trevligt. Den här dagen är i Sverige. Nu filmar jag. Ja, titta i så ser du bättre. Jaha.
Oj. Det är något coolt här. Bowtie. Jävla turboladd. Satan. Satan och satan. Fan vad det är så. Det är bara något jävla skutt. Känns det inget bra? Woo! Yeah! Ja, det slår lite grann. Det är lite hårdare snö nu. Ja. No. Jo, jag märkte han är vattnigare och hårdare. Ja, den där var ju smutt. Ja. Very nice. Däråt, ja. Du ser havet där. Du ser ju havet där, Oskar. Ja. Fan vad jag längtar. Det är ett annat land. Ja. Men det här, det är Sverige. Det var en späckkugga som gick upp och tog en tag. Ja. Fan vad gött. Med 4G, ja. Ja. Äntligen 4G. Vart utan hela dagen. Ja. Ja, det var en bra avslutning. Jäkligt bra. Jävligt fint. Jag tror man dömer. Ja. Är slut på säsongen nu då? Ja, det är sista turen idag. Runka i den där nu.